Varmt välkomna ska ni vara och tack för den varma applåden och tack för att jag får komma hit. Det är en stor ära för mig. Lars sa i den här så att säga inbjudan att jag är kanske inte kristen, men det kan jag säga, jag är kristen. Jag förstår vad du menar. Jag är inte med i någon församling, men jag bor till exempel granne med en baptistpastor i Ljungby. Och jag har varit, han gillar mig, jag har varit på gudstjänster och jag har hjälpt till på språkcafé, så jag har hjälpt invandrare försöka prata svenska. Och jag har haft relationer med några kvinnor som har varit med i Pingströrelsen eller Missionskyrkan. Och jag faktiskt konfirmerades i en samekyrka uppe i Fatmomaki i södra Lappland. Jag var scout och konfirmerades där. Så det är klart att jag är kristen. Och jag kan säga att jag sympatiserar även med Buddha, kan jag säga. För jag tror att man lever vidare och därför är jag inte rädd för att dö. Det är bara kroppen som dör ändå. Men framförallt så handlar det om att sanningen ska göra oss fria. Och vad jag är ute efter när det gäller Palmemordet, det är att hitta det som är sant. Det som verkligen hände. Det är det som måste komma fram och det är det som svenska folket borde kräva nu, att det ska tillsättas en ny sanningskommission som kan gå till botten med det här. Jag känner ett antal fortfarande hotade vittnen. De har munkavle. Varför då? Och ni kommer att märka här under tidens gång en massa märkligheter. Men det är svårt även på 2 timmar att få med allt som finns i den där boken. För då ser man hur det faller samman. Jag har inte skrivit den för att bli rik och berömd, kan jag säga. Utan jag har skrivit den därför att jag kände att om det är så det sista jag gör i livet, så ska svenska folket få veta det här. Och då har jag lämnat ett avtryck i alla fall. För det finns många hjältar i detta drama. Så man kan ju undra egentligen, när paret Palme går på bio den här kvällen. Det skulle ju vara ett spontant biobesök. Man åker tunnelbana. Man går in på biografen Grand, lyckas få 2 biljetter, slår sig ner, kommer ut, ska promenera hem, stannar till vid butiken Sari och så går man Sveavägen ytterligare 100 meter och så blir de beskjutna utav en gärningsman. Och sen har vi lagt 2,5 miljard, kanske på väg mot 3, på detta mord som ägde rum för 33 och ett halvt år sedan ungefär. Och en massa pengar detta. Det var 300 poliser som har jobbat med det här. Enorma resurser. Och kommissioner som är tillsatta och så vidare. Och ändå har man inte lyckats lösa detta. Det verkar ju så enkelt, va? Men ni kommer att märka konstigheterna här. Varför tidsschemat inte håller? Varför kallar man inte in de bästa läkarna? Varför var det inte en ambulans på plats redan efter 5 minuter? Och så vidare och så vidare. Så att alla de här konstigheterna ska komma fram här nu. Här ser ni plattan. Jag ringde Aftonbladet den gången jag var där, den högra bilden. Då var det 2 japanska turister som frågade, var sköts eran statsminister? Här, sa jag och pekade. De förväntar sig en byst, de förväntar sig blommor, de förväntar sig en brinnande låga eller någonting, va? Här håller de på att renovera Skandiahuset och så ser det ut på det här sättet. Är det värdigt då en statsman som har blivit mördad på öppen gata? Det tyckte inte jag i alla fall. Så frågan är, vad är det här för någonting egentligen? Och det där blodet där, jag tycker inte ens att det ser ut som blod faktiskt. Och den blodpölen, det kan jag säga redan nu, den var inte större än om ni häller ut 4 deciliter mjölk på golvet. Professionella läkare som tittar på det där, de säger att har han blivit genomskjuten med en magnumrevolver så skulle den där pölen vara 8-10 gånger så stor.
Den officiella bilden är alltså att paret Palme blir beskjutna och gärningsmannen flyr upp för trapporna. Men varför stod de här byggbarackerna där? Och varför finns det lite märklig utrustning på den översta utav dem? Ja, jag tror ju det är för att dels skymma sikten, för att minska möjligheten för folk att se när gärningsmannen försvinner. Och också att ha full koll på mordplatsen. Registrera alla människor som eventuellt kunde ha sett någonting här. Bara det här med att man försökte fälla någon snabbt. Man försökte med 33-åringen, man beskyllde Ted Gärdestad, man gick på kurderna, skulle utvisa en stor grupp kurder, för de är ju så lika varandra så det går ju inte att peka ut vem utav dem som det var. Och när man inte lyckas med det så hade man i rockärmen Christer Pettersson. Så man försökte få den ena nödlösningen efter den andra, och när man inte lyckades, ja, man förlorade i hovrätten, så drev man det ända till högsta domstolen. Men där får vi tacka svenska rättsväsendet ändå att det tycktes fungera på så sätt att alla de 11 inblandade juristerna i tingsrätt, hovrätt och lagråden då i högsta domstolen, de hajade ju att det här är något galet med, va? Så att varför, precis som polisen som sitter i mitten här, som jag har mycket kontakt med, Sören Morberg, han är från Västmanland. Han säger, man kan ju inte bara peka ut någon och säga, han är det. Så får det ju inte gå till. Och han har sagt till mig i flera tillfällen att Christer Pettersson har ingenting med det här att göra. Han till och med åkte ut till Österåkeranstalten och träffade Christer och käkade lunch med honom där ute. Så att varför försöker man till varje pris fälla någon? Ja, men det är ju så enkelt. Det är ju för att vi svenskar ska då bli nöjda. Och så ska vi glömma bort det här och så ska vi hylla våran statsminister då. Och man försökte till och med muta Christer Petterssons kompisar att vittna mot honom. Och är det inte löjeväckande att Christer Pettersson nu ska undersöka det här? Han har ju ett omöjligt arbete framför sig. Men jag har hört nu att via omvägar, att man i justitiedepartementet slår sina kloka huvuden ihop för att försöka få till en form av nödlösning, som det står här nere. Om vi inte kan ställa en gärningsman till rätta så kommer vi i alla fall att kunna presentera en lösning för svenska folket, säger Pettersson. Förlåt, de swishar här. Annars så ska ni stänga av era mobiler nu. Så har vi inte nått vägs ände på något sätt? Är det inte dags nu liksom? Jag menar, här kan vi plantera blommor och så går vi och ber riksdagen nu att utse en riktig sanningskommission. Som får gå till botten med allting. Men det mesta materialet är ju tyvärr också förstört, va? Och man har sopat igen spår efter sig. Varför säger Hans Holmér så här redan sommaren 1986? Om sanningen om Palmemordet kommer fram kommer det att skaka Sverige i dess grundvalar. Vad menar han med det? Han försade sig. Han har också sagt att i normala fall så är det gärningsmannen som väljer platsen för attentatet. Men i det här fallet är det tvärtom. Det är offret som har valt platsen. Det sa han på en presskonferens 1986. Varför reagerar inte presskåren då? GV har ju fått boken och han har fått ett långt brev av mig på 12 sidor. Där jag försöker förklara för honom att det är ingen som är så populär i Sverige. Det kan inte vara någon sen Gustav Vasa som har blivit så populär som du. Svenska folket vill ha det till jultomte och jag menar... Du är en riktig tomte för du vet precis vad det här handlar om. Och du är den enda som har tjänat pengar på Palmemordet. Så jag hävdar med bestämdhet att han är alltså anlitad för att vilseleda oss. Och första frågan jag alltid får det är, vad säger GV då?
Eller frågar de, jaha, så Palme lever då? Det var inte min uppgift att ta reda på om Palme lever nu. GV sa så här när han hade fått mitt 12-sidiga brev där jag sa, kom ihåg nu att inte vilseleda oss mer. Var på folkets sida, du är så populär. Och annars kommer din gloria att hamna på sned när sanningen rullar på här. Men just att han säger det här, ni kan läsa själva, men det andra vill jag inte ens tänka på. För det skulle få katastrofala konsekvenser. Vad är det som kan få katastrofala konsekvenser? Vad är det som kan så att säga skaka Sverige i dess grundvalar? Och vi vill ha svar på det. Det är inga journalister som har frågat GV. Han kan sitta så här i program efter program och käka sina tomtar. Och ja, prata om vapen och grejer. Jag minns speciellt med tanke på att man skulle komma fram till 30-årsdagen. Då var det om GV på Expressen, Aftonbladet, på löpsedlar, första sidor i 10 dagar ungefär kring det här vapnet och han har hittat det och så vidare. Och det var då jag kom på att jag måste göra den här lilla gubben där till höger. Gubben i lådan. Ni minns Carl Gustav Lindstedt som hoppar upp i den lådan. Och dessutom, han har ju skrivit en bok som heter Kan man dö 2 gånger? Så på bokmässan nu så sa jag till honom, du har rätt. Han dog på låtsas första gången, men nu är han säkert död, va? Olof Palme. Så att Abraham Lincolns kloka ord, läs dem. Därför att mig har de lurat för sista gången kan jag säga. Och det är det jag försöker tala om för svenska folket också. Att man kan inte lura alla människor hela tiden. Och dessutom, det är inte bara Lenin som har sagt det här, det är många andra. Alltså att om man upprepar en lögn tillräckligt många gånger så blir det till slut en sanning. Och varför är det så att det är lättare att lura människor än att övertyga dem om att de har blivit lurade? Kan ni förstå det? Om en del kallar mig modig bara för att jag försöker få människor att ändra uppfattning. Eller att försöka få dem att tänka efter. Det kommer lite information här också om vem är jag då? Jag är född i Stockholm på föräldrarnas semester faktiskt. Och växte upp i Sollefteå i Norrland. Därifrån kommer även Stefan Löfven. Och det visade sig att jag på ena sidan huset hade Ingrid Thulins föräldrahem. Och på andra sidan huset så bodde Åsa som sen kom att gifta sig med Hans Holmér. Kan ni tänka er? Jag blev så småningom professionell diskjockey. Jag var det i 20 år. Här är jag på en radiostation i Honolulu och spelar Happy Hawaii med ABBA. Jag blev nöjeschef på Stena Line så jag hade hand om 7 fartyg. En budget på 20 miljoner och har jobbat med Sveriges ledande artister. Allt ifrån ja, Lill-Babs och Cornelis till ja, Loa Falkman, Magnus och Brass och så vidare. En väldigt rolig tid. Jag tycker om att se till att människor har det trevligt. Och den här kvällen då, mordkvällen 1986, så drev jag en nattklubb. Bland annat en nattklubb i Göteborg. Och när klockan är 1:15 ungefär på natten så kommer då hovmästaren och säger Claes, de har skjutit Palme i Stockholm. För då hade det gått ut på nyheterna 10:50 där på natten. Och jag valde att inte bryta stämningen för vi skulle ändå stänga vid 1:30. Och sen hade jag min fru på hotellet och vi skulle ha en kärleksnatt men det blev ingen kärleksnatt. Jag låg och lyssnade på nyheterna hela tiden. Och det första jag fick höra det var att 4 ungdomar såg en gärningsmannen springa upp för trappen och vänstra rockärmen slängde. Och jag tänkte på det där i många år. Hur kommer det sig att, jag menar, skulle jag skjuta Palme då skulle jag ha gjort mig så liten som möjligt och inte ha någon fladdrande rock när jag flyr från mordplatsen. Och det här har jag försökt höra på Kungliga biblioteket och Sveriges Radio. För jag vill höra om de där 4 ungdomarna. Det har inte kommit fram någonting om dem. Och jag kommer att förklara varför senare.
Men jag måste ha forskarstatus för att få lyssna på dem där. Och jag frågade då på Kungliga biblioteket, är det så i alla fall att ingen har lyckats förstöra det? Nej, det kan de inte göra. Så förhoppningsvis finns det där. Varför har vi aldrig hört talas om de fyra ungdomarna? Ja, Palme mördades då, det säger man. Och dagen därpå så var det ju massor med människor på mordplatsen. Och Sverige sörjde. Även jag tyckte ju att det var hemskt att vår statschef har blivit skjuten på öppen gata. Och inte visste jag då att jag 31 år senare skulle stå på mordplatsen och sälja boken. Jag utmanade om ni skulle se, jag höll upp boken och så sa jag, senaste nytt om Palmemordet, kom och köp, senaste nytt om Palmemordet. Och folk gick på lunch där, de tittade på mig som jag var en idiot. Men det var många som kom fram och pratade med mig, jag sålde bara 3 böcker. Stod där i 2 timmar, så där får man inte göra egentligen, men varför inte? Jag var också radiopratare i Radio Göteborg och till och med avlöste Loket när han höll på med Bingolotto, för det hade precis börjat här i slutet på 80-talet. Och jag jobbade så mycket som diskjockey på helgerna så det blev skilsmässa till slut, och då startade jag en singelklubb som kom att bli den största i Sverige med aktiviteter i 38 städer och 33 000 medlemmar, 25 000 kvinnor och 8 000 män. Fast det var inte samtidigt, de var inte där samtidigt. Det var ungefär 2-3 000 medlemmar per år. Och jag var reseledare på 125 resor till 47 länder. Och under de här resorna så mötte jag en man som hette Conny Larsson, som ser ut så där. Och jag hade träffat honom ett halvår innan i Indien, och så kommer jag körande, för jag skulle ta över ett slott utanför Eskilstuna och driva det som singlarnas slott och bjuda in ensamma mammor med barn och skulle få trevlig miljö och sådär, och även då ensamstående män naturligtvis. Och jag var tittade på det här slottet, bodde i Malmö vid den här tiden, och det är samma dag som man ska ge besked om det ska bli resning mot Christer Pettersson eller inte. Så jag sitter och lyssnar med spänning på radion. Det är Claes Borgström som pratar. Han var expertkommentator. Och så funderar jag när jag kommer jämnhöjd med Norrköping. Ska jag inte göra en avstickare och besöka Conny? Och det gjorde jag. Och så kommer vi fram till hans behandlingshem som han drev för svårt kriminella. Sådana som skrivs ut då från fängelse, det kan vara mördare, det kan vara sådana som har suttit 10 år i fängelse för narkotikabrott eller vad som helst. Och han hade 12 patienter. Va? Och så ropar jag till honom, eller jag råkar bara säga, uppfylld av det som jag hade hört på radion, att nu hoppas jag de sätter dit honom. Vem då, frågar Conny. Ja, men du hänger väl med, Christer Pettersson naturligtvis. Nej, det är inte han, säger Conny. Det är en av mina patienter. Och så sätter han sig ner och berättar om det här i 1,5 timme. Och jag blev ju helt bestört. För jag hade uppfattat honom som en reko-kille, va? Så jag sa till honom att om det inte händer någonting och Palmegruppen hör av sig till dig, då kommer jag att berätta för dem. Och det gjorde jag. Jag tog Conny dit och 2008, alltså 10 år efter att vi möttes så där. Vi samarbetade alltså med klubben, han höll meditationshelger och så vidare. Och då berättade han lite mer och lite mer och lite mer. Och när jag var uppe i Östersund 2008 och hade värvat nya medlemmar, så fick jag plötsligt den här bilden. Det här fotot, och så fick jag veta vad han heter. Och så fick jag veta att han har ingen vänsterarm. Och jag blev så exalterad så jag sprang upp till chefredaktören för Östersundsposten. Fick en timme med honom och han blev ju också jättenyfiken. Va? Och sen frågade jag Conny, hur såg han ut den här killen vid tiden för mordet? Ja, den enda bilden han hade, det är den här. Där står han till höger. Ni kan lägga märke till frisyren. Han har ingen vänsterarm utan han har en väska där som liksom fungerar som hans
hand kan man säga. Och så har han ett vapen i handen. Och där ligger Conny. Det ser ju nästan ut som Palmemordet, eller hur? Och så jag fick se den där bilden och så jämförde jag då med visserligen är ju det här bilden till höger är ju alltså från 2008. Det är alltså 22 år efter mordet. Men titta på den långa näsan och raka munnen och så vidare. Och så den frisyren där, va? Så var det ju ganska likt. Jag hade ju en uppfattning om att poliser var bra människor. Kommer ni ihåg Kalle Blomqvist och allt det här med Sigge Fürst var polis och han har sabel vid sidan och sån där mössa på sig, va? Och när man ringde polisen, ja då kom de ju. Så att, men när jag mötte Palmegruppen, då ser de ut så här som maffialedare. Det är Stig Edqvist, spaningsledare under många år, längst till höger och sen, eller längst till vänster från er sida. Och så har vi då Per Karlsson och han längst bort till höger. Han har vaktat arkivet, förstår ni, i över 30 år. Han var ordningspolis i Farsta, sen fick han toppjobbet och sitta och käka mazariner och dricka pulverkaffe hos Palmegruppen. Så när jag kom dit och när andra kommer dit så är det ungefär som här. Kom inte och stör oss, vi dricker kaffe nu, va? Och när man då visar att man har någonting att säga, då blir de bara förbannade. För de är bara tipsmottagare, kan jag säga. Och så skryter man över det stora arkivet med 250 hyllmeter med, som jag brukar säga, ganska värdelös information. Men det är ju något att visa upp. Och på 25-årsdagen, då såg det ut så här. De firade att de inte hade löst mordet på 25 år. Ja, kan ni tänka er? Och där står Kerstin Skarp i mitten där och så Gustafsson. Varför sitter de inte ner och gråter istället? Att vi har inte lyckats lösa det här. Vi gör vårt bästa och så vidare och så vidare, va? Så jag började läsa lite böcker, även Borgnäs och Wall, men framförallt då Sven Anér, som var den första som tog reda på om Hans Holmér hade sovit över i Borlänge eller inte. Han har ju skrivit 12 böcker om Palmemordet och han gick bort förra året, 97 år gammal. Och det var ju ingen som uppmärksammade honom i princip. Han är en stor hjälte i detta och det har jag också fört fram i boken. Det här kanske är hans viktigaste bok, förstår ni. Det handlar om affären Chamonix. Man hade alltså placerat yngsta sonen Palme, Mattias, i Chamonix för att han skulle åka skidor. Han skulle inte blandas in i den här planen. Och sen upptäckte Sven Anér att det handlar om ett franskt regeringsplan. Och varför användes det? Så han forskade i 3 år om detta och skrev en hel bok om det. Och jag har bantat ner det här till ett kapitel, tagit ut det viktigaste. Tyvärr fick Sven Anér aldrig veta vad egentligen planet användes till. Men han kan bevisa att planet inte användes för att ta hem Mattias Palme från Frankrike. Jag menar, skulle man ringa till Frankrikes president mitt i natten och fråga, kan du låna ut ett plan, vet du, Palmes yngsta son är och åker skidor här, va? Och dessutom var det dåligt väder så finns det inte ens en flygplats i Chamonix. Några andra hjältar, det är bröderna Putiainen. Den här boken har kommit ut i nyutgåva nu, så den kan jag rekommendera. Den är 860 sidor tjock. Och de har undersökt alla märkligheter kring alla samtal och tidsangivelser. Och den har varit som en bibel för mig. Jag hade inte klarat det här fullt ut om inte den fanns, så att säga. Och även Ole Dammegård vill jag uppmärksamma. Jag såg ut ungefär så här 2011. Då hade jag börjat gräva ordentligt i detta. Och så var jag ute i Sveriges Radios P1, Ring P1. Och som sista pratare den där morgonen så sa jag, svenska folk, ni ska inte ge upp när det gäller Palmemordet. Snart är det 25 år sedan
det ägde rum och vi ska kämpa vidare. Eller något liknande, vad sa jag. Och då var det en man som hörde det här. Och han ringde nästa dag och sa, hej, jag heter Bo Hall. Och jag tänkte genast, är det från fängelset eller vad är det? Men det är en härlig man, före detta gruvingenjör. Han har suttit med i industridepartementet. Han har jobbat i Sydafrika, i Kiruna, Svappavara och så vidare. Han har bara 5% syn när jag träffar honom. Och vi började ses, jag bodde i Eskilstuna då och han i Stockholm i Danderyd. Och vi började ses på Dramatens restaurang en gång i månaden. Och prata om det här och forska om det här. Och här sitter vi faktiskt på uteserveringen på Dramaten. Personalen visste vilka vi var så vi fick liksom bordet längst bort. Så vi kunde prata ostört. Och så hade jag märkt att nu började man tjuvlyssna. Jag kunde se på min mobil och min dator, det plockades bort saker. Och FRA är faktiskt den enda myndighet som har lyssnat på mig. Kan ni tänka er det? De sitter på Lovön. Ibland brukar jag prata med dem och säga, ja, har ni roligt där ute på Lovön? Vad är det för jobb ni har egentligen? Tjuvlyssna på folk, det är ju rena Östtyskland. Ni borde skaffa er bättre jobb. Bli parkeringsvakt eller någonting. Så började de fotografera mig i olika sammanhang. Och då sa Palmepoliserna till mig, ja men försök fotografera dem någon gång. Och det lyckades jag på Norrköping central. När Conny och Bosse, som ni nyss såg, och jag möttes i 2 timmar mellan 2 tåg. För Bosse skulle ner till sommarstället i Blekinge och stannade han till. Jag kom från Eskilstuna och Conny kom ifrån Gusum då. Så vi möttes där och pratade ostört, kollade att det inte var några mickar och sådär. Och sen surrar den här bilen runt. Så när vi vinkar av Bosse, följer honom som näst, han behöver liksom en ledare. Han skulle ju behöva ha det ständigt, någon som följer honom. Vi såg till att han kom på tåget. Och då kör den här bilen förbi och då sitter en man på andra sidan som plåtar oss. Och det här såg Conny. Så vi hoppar in i Connys bil och han börjar prata om det här och var förbannad helt enkelt. På att vi blir utsatta och sånt här. Och så säger han plötsligt, han såg i backspegeln, nu kommer bilen. Gör det, är du säker på det? Så jag, ja. Ja, men då hoppar vi ut och så ställer vi oss på varsin sida och så tar vi bild. Det visar sig att den var registrerad på Säpo i Norrköping. Och den där gubben där, han är inte så gullig, kan du veta. Ni kommer i boken och får läsa om det här. Palme startade något som heter IB. Och vid tiden för mordet så hette det SSI. Sektionen för särskild inhämtning. Och där har man skarprättare och mördarteam. De gubbarna har bara nummer. De har inga namn. Och de har rätt att för statens intressen då tysta folk, hota folk, trakassera folk och så vidare. Va? Så att när vi visar den här bilden då för Dag Andersson som då var spaningsledare. Så sa han att ja, jag ska ta reda på vad det där är. Så sa han, de var bara där och köpte biljetter. Ja, visst. Så att, för att hela tiden fick man höra, men plåtar de då? Och så har vi bild och bilnumret och allting. Men när jag upptäckte att de här 2 ambulanserna som är inblandade är på varsitt ställe samtidigt med varsin Olof och Lisbeth Palme. Det upptäckte jag 2011. Tack vare bröderna Putiainen och 2 kommissarier som jag kommer tillbaka till. Så att när klockan är 23:33 då har den här backat upp på mordplatsen och lastar. Och klockan 23:32 kommer ambulans 912 som tillhör Sabbatsberg fram till akuten. Hur går det ihop? För den övre den lämnar 23:35 och den andra har då redan varit vid Sabbatsberg i 3 minuter. Jag återkommer till det. När Bosse i början på 2013 sa till mig, Claes, tänk om det inte var ett mord.
Då skrattade jag så högt så folk i Dramaten-restaurangen vände sig om och undrade, vad är det frågan om? Ja, men Claes, tänk efter själv liksom. Vi kanske är lurade. Jag har läst en bok nu utav en man som heter Hans Liljesson som jobbade som juridisk rådgivare åt svenska ambassaden i Paris och Carl Lidbom. Och han berättar i boken att den kom till därför att Carl Lidbom sa när han kom från Stockholm några veckor efter mordet och Liljesson frågar hur går det med utredningen? Nej, det är lika bra om de inte löser det här. Men vad säger du? Du är ju kompis med Palme. Du är Sveriges ambassadör. Du är socialdemokrat. Vad menar du? Nej, det skulle inte vara bra för Sverige. Och då började han forska när han gick i pension. Och ni ska veta då också att Ingvar Carlsson använde sig av Lidbom i många olika sammanhang. Ni har kanske hört talas om att kurderna pratade om bröllop. Det var inte kurderna som pratade om att någon skulle dö och att det betydde bröllop, utan det var nämligen så här att Stig Bergling hade fått ledigt, han hade fått permission för att han skulle gifta sig. Så det är det bröllopet det handlar om. Och då hade man hoppats på att Stig Bergling skulle rymma samtidigt som mordet ägde rum. Men det gjorde han inte. Men man provade samma taktik en gång till och lät Bergling rymma. Ni kommer ihåg det där, va? Och det är förödande hur det gick till och det avslöjas i boken. Det är till och med Gunnar Wall har skrivit om det där. Och då utnämnde Ingvar Carlsson Lidbom till ensamutredare på Säpo. För nu skulle det undersökas hur Bergling kunde rymma. Men i själva verket så städar Lidbom där ordentligt. Säpos sopor står det där. Och Liljesson skrev den här boken. Han har forskat då i 8 år. Och han är den första som påstår att Olof Palme inte blev skjuten. Den här boken finns bara i 2000 exemplar. När jag hade skrivit min bok så hade de bara sålt 200. Nu finns det bara 500 böcker kvar. Därför att jag har rekommenderat den till folk. Så kan ni få tag i den. Den är fantastisk. Den är på 200 sidor. Inte allt för dyr. Och jag har citerat Liljesson på många ställen i min bok. Så att man måste inte ha den. Men jag vill ändå rekommendera den. Liljesson menar att vi har varit utsatt för ett dubbelspel. Vilket innebär att man försöker vilseleda oss. Det finns en mordutredning, det finns en belöning och det har tillsatts kommissioner. Men det finns också en annan grupp som ser till att desinformera oss, att mörklägga, att ljuga, att följa efter sådana som mig och så vidare och så vidare. Det här är sant. Och nu vill jag att vi ska styra in på rätt spår. Inte villospåret utan på sanningens spår. Va? Det är dags för poliser också som vet någonting och träda fram. Senast idag här, sen jag kom hit, har jag fått veta att någon som har jobbat för Säpo är villig att berätta. Men är väldigt skraj och vågar inte möta mig personligen. Men det är på gång. Här träffar jag Dag Andersson för sista gången. Vid det här tillfället frågar Dag Andersson mig, kommer du skriva den här boken? Ja, sa jag, det tänker jag göra, för du tänker inte lösa det här. Du kan ju bli en hjälte om du löser det här. Om du vågar läsa Liljessons bok och gräva i det där. Men jag återkommer till vad han gjorde här, men jag vill också säga då att Dag Andersson sitter här till exempel på 30-årsdagen med ihopknäppt mun och han vet så mycket och han vet framförallt mycket om mig därför att vi träffades 10-tal gånger på ett café i närheten av polishuset på Kungsholmen
Och jag hade ett 20-tal telefonsamtal. Jag trodde vi hade blivit goda vänner. Och kände mig lite stolt över att han lyssnade på mig. Men jag fick inte ut så mycket av honom. Utan han ville veta allt om mig. Va? Han kartlade min bekantskapskrets. Han fick reda på hur jag hade det. Han kraschade min kärleksrelation. Och idag vet jag att hon fick betalt för att lämna mig. För man ville ha mig att bo ensam. Så att jag flydde då efter ett par försök att ta livet av mig. Bland annat mixtra med min bil. Då flydde jag ner till Småland. Och hyrde in mig i en skrivarlya kan man säga. Stängde av datorer och mobiler. Och skrev för glatta livet. Så den här boken kom till på 14 månader. Trots att de tömde min fasta dator när de gjorde inbrott. Och hängde det här tittögat för att markera. Vi har ögonen på dig. De hade inte rört någonting annat. Men de hade varit inne i kyl och frys. Och då hade jag lärt mig metoderna. Så att jag fick slänga allting. Jag slängde tandkrämet och annat som jag hade. Det blev kostsamt. Och jag hade börjat gräva i det här liksom att... Alltså det här är hemskt, förstår ni, att det är så många människor som har fått sätta livet till. Jag skulle vilja läsa det här. Man kan ignorera verkligheten, men man kan inte ignorera konsekvenserna av att ha ignorerat verkligheten. Och de som ligger bakom de här dödsfallen som har anknytning till Palmemordet, de ska fram, så att säga. Det är otäckt. Jag kommer in på några av de här. Men ni ska se att det sker inte med att man får en kula i huvudet, utan det är en massa andra konstiga saker. Va? Och i mitt fall försökte man ju då mixtra med bilen. Eller kanske ha bytt ut någonting i kylskåpet så jag skulle bli sjuk eller drabbas av cancer. Eller något. Här är några exempel på oklara dödsfall som har anknytning till Palmemordet. Och jag uppmärksammar gärna Ingvar Heimer, en privatspanare som hade kommit långt. Som han slog ihjäl på en tunnelbanestation i Stockholm. Eller Milan Valverius, chefsobducenten, som sa det här är inte Olof Palme som ligger. Han har ju helt andra skador och han är tjockare och kortare också än Palme. Honom och hans fru förgiftar dem och kallar det kollektivt självmord. Sen har vi Rolf Dahlgren, Holmers chaufför, som jag kommer in på senare. Honom tog man livet av. Men även Odd Engström. Han sitter där och ska gå in och prata om någonting när det gällde Palmemord. Sitter på en parkbänk och bara dör i hjärtinfarkt, rätt som det var. Det kan ju vara naturligt, men nej, det är för många. Och det jag har räknat upp i boken 47 stycken. Nu är inte jag här för att, så att säga, prata illa om Olof Palme på något sätt egentligen. Utan jag vill bara att ni ska få veta vissa saker om honom. Han kom till makten mycket tack vare att han och Tage tyckte väldigt bra om varandra. Mer säger jag inte i det här läget. Ni skulle bli förvånade om jag berättar mer. Och jag inbjuder Sveriges bästa journalister att träffa mig. Så ska ni få möta ett vittne som vet väldigt mycket om deras kärleksrelation. Vad vi har matats med, det är gulliga familjen i Vällingby. Ja, Lisbeth, Olof och tre pojkar. Sen har vi då plötsligt den här Geijer-affären. Jag kan berätta för er att de killar som försåg Palme och Geijer med amfetamin, de fick 7 års fängelse. Kallas för amfetaminligan i Skärholmen. Sen blev de benådade av Palme och Geijer. Kom ut efter 3 månader. Sen ändrar man det där så att man kan inte bli benådad på det sättet längre. Utan nu sker det via tingsrätten i Örebro. Jag träffade sist jag var i Stockholm för 3 veckor sedan. En man, en palmutredare som heter Hane i efternamn. Han berättade för mig att han hade uppgiften att hålla koll på Palmes alla kärleksaffärer. Men dagen när mordet sker, då
töms allting på hans kontor. Allting om det här. Och han sa till mig, det var minst 15 olika kvinnor. Palme blev ju mer och mer oomtyckt, om man säger så, va? Men man byggde också upp ett hat. Socialdemokraterna piskade på det här därför att de skulle kunna hävda att Palme mördades på grund av att det var så många som ogillade honom. Men i det här läget så hade man också fått veta att Olof Palme hade drabbats av en svår sjukdom. Och den första som talade om det här för Palme, avgå, ta hand om din familj, jag vet vad du har drabbats av. Det var Ove Rainer, och en kort tid därpå fick han sparken som justitieminister. Så här fick de ett dilemma, för det visar sig nu då att Palme blev konstigare och konstigare. Det här har Kjell-Olof Feldt skrivit om i sin bok, det har Thage G. Peterson också. Han var mindre och mindre så att säga intresserad utav, ja, till exempel vad talskrivarna skrev, och han var mer lättirriterad. Och till och med var så illa så de skjutsade honom till Beckomberga ett antal gånger. Och när det kom fram i pressen så sa man att jo, men han var besökte sin mamma, men hon dog på 70-talet. Jag har träffat folk som jobbade på Beckomberga, och de fick säga hej Olle när han kom där. Så de trodde att det var någonting psykiskt, men det var det inte. Det var värre än så. Sixten Härgård var den första svensk som vågade gå ut och berätta om det här. Så att efter valsegern 85 så träffas man på Korsika. Initiativet togs av Kjell-Olof Feldt och Birgitta von Otter. Man möttes i Carl Lidboms sommarhus. Vi vet att Carl Johan Åberg i mitten här och Harry Schein, de två i mitten, de var där. Och så står det några till. Och vilka det är, det vet vi inte. Men historikerna har skrivit om det här mötet. Här pratar man allvar om, vad ska vi göra med Olof Palme? Snart kommer svenska folket att förstå att det är något galet med honom. Så att de slog sina kloka huvuden ihop. Hur ska vi kunna göra så att det gynnar partiet? För ber vi honom avgå så kommer kanske borgarna att kräva omval. Svenska folket kommer undra varför då. Och så blir Palme en förlorare. Och partiet kommer att förlora på det också. Så man bestämmer här helt enkelt att utse några personer som ska alltså få uppgiften att skapa ett teatermord. Och de här sakerna plågade alltså partiet. Sven Andersson högst upp till höger. Och sen har vi Sten Andersson längst ner till höger. Sven Andersson hade ju varit minister i 17 år både för Palme och Erlander. Och sågs som en god vän till familjen. Han bodde på somrarna på Rosse i Bohusläns norra skärgård. Granne med en före detta biolog och utvecklingsingenjör som hade jobbat på Tetra Pak. Och sommaren, om det var 82 eller 83, det är han osäker på, den här biologen. Han kommer snart att uppträda i Sveb-TV kan jag säga. Och berätta om det här, att han var den första som visste att Palme fick HIV. Så att Sven Andersson sa att Palmes läkare, speciellt Elias Bengtsson, har framfört till mig att Palme har drabbats av någon bakterie som de inte får bukt med. Skulle ni inom Tetra Pak kunna kolla upp vad det där handlar om? Så Hans Rausing hjälpte till, fick svar från sina medicinare i Sydafrika och i USA att det där är inte någon bakterie utan det är ett nytt virus som benämns HIV. Och ni ska veta också att Lisbeth Palme, hon begärde vid två tillfällen skilsmässa och lämna in handlingar till tingsrätten i Stockholm. Men båda gångerna så övertalade Sten Andersson henne att ta tillbaka det där. Och antagligen sa han andra gången att vi ska lösa det på ett annat sätt. Så man utser de här fyra till att få olika uppgifter. Och börja planeringen utav det här teatermordet. Vilket dag ska det ske? Ja, Holmér brukar ju åka Vasaloppet. Så varför inte satsa på den helgen där? 28 februari, 1 mars.
Harry Schein skulle liksom se till att fixa själva teaterföreställningen som sker på mordplatsen, som också filmas, som jag sa förut. Och Ebbe, i det här läget så fick han då presskontakterna, om man säger så. Och Lidbom skulle ordna flykten ut ur landet med det här flygplanet som jag pratade om förut. Sen hade Säpo en egen roll. Alf Karlsson, som var chef för Palmes livvaktstyrka, han är ju inblandad upp över öronen. Märkligt, jag var i Borgholm för 10 dagar sedan. Står på torget och köper lite färska grönsaker. Och en tant frågar mig, vad är det där för någonting? För jag hade boken med mig, jag hade suttit och tagit en kaffe innan. Ja, det är en bok om Palmemordet. Men vad säger du, så? Min man och jag, vi bor granne med Alf Karlsson. Och han var ju chef för Palmes livvaktstyrka. Kan ni tänka er? Där står hon plötsligt. Ja, men då måste du köpa boken. Och så här är mitt visitkort. Be Alf Karlsson ringa mig, för jag vill veta mer om vad han gjorde. Han kanske är beredd att berätta nu. Han är ju gammal. Ja, sådana här roliga möten har jag haft många, kan jag säga. I alla fall så blev det här... Ja, man kan säga att Palme blev obekväm. Men man kunde uppnå någonting här. Att regeringen kunde sitta kvar och Palme kunde bli martyr. Och det gällde nu att dölja hans sjukdom, helt enkelt. Var befann sig Holmér? Han var inte i Borlänge, men han hade ett bra alibi. För att 3 år efter mordet så kommer Rolf Dahlgren, Holmérs egen livvakt och chaufför, och berätta för en riksdagsman som heter Jerry Martinger att jag skjutsade runt Holmér under mordkvällen i 2,5 timme. Det var som en sightseeingtur. Holmér dirigerade mig dit och hit och dit. Och till exempel vid Mariatorget så stannar bilen, Holmér hoppar ur, går fram till en port, hämtar en tidning, sitter i baksätet och läser. Och det var inte Expressen eller Aftonbladet, för det var så här. Det var antagligen första numret av Dagens Nyheter. Den läser han ungefär 22.30 på kvällen, en timme efter före mordet. Kristina Jutterström vet mycket, kan jag säga. Men hon hade fixat ett alibi. Så just under den här helgen, då var hon i Kenya och firade sin man som fyllde 50 år. Så att hon ska få träda fram för en sanningskommission, kan jag säga. Hur som helst så berättar Dahlgren det här. För han valde noggrant ut en riksdagsman som satt i justitieutskottet och dessutom var med i Rikspolisstyrelsen. Och Martinger blev ju helt bestört. Det finns ju ett helt kapitel om det här i boken där ni kan se hur den här färden gick, va. Och Martinger berättar det här för sina gamla partiledare och även Roland Ståhl, som var högst på Rikskriminalen, underställd Tommy Lindström, som också är en skurk, kan jag säga. Martinger, han berättar också det här för John-Olle Persson, som då var nybliven AMS-direktör, generaldirektör för AMS. Och han var ju också gammal finansborgarråd i Stockholm. Och kanske skulle vara den som kunde bli ny partiledare när Ingvar Carlsson avgick. Och John-Olle fick ju höra då att Holmér rullar förbi mordplatsen 7 minuter. 7 minuter efter mordet rullar Holmér förbi mordplatsen. Va? Var han inte i Borlänge och skulle han inte till Vasaloppet? Så det här sa då John-Olle, det här ska jag ta tag i när jag kommer hem. Men först ska jag till Oskarshamn på ett politiskt möte. Och det är Sveriges 3:e största flygolycka. 16 personer dör. För 2 veckor sedan höll jag föredrag för Rotaryklubb i Vimmerby. Och då bjöd jag in mannen som ägde det här flygbolaget. Han berättade för mig att det var 4 kvinnor, olika röster, som ringer till polisen i Oskarshamn och även till honom som ägare för flygbolaget och frågar, är John-Olle död? Jag är hans hustru. Det var det viktigaste för makten att få veta att John-Olle var bortsopad nu, va? För skulle han ha kommit hem och börjat gräva i det här, då hade vi sluppit allt detta. Det är vad jag hävdar. Och då ska ni veta,
Ja, för det första så dör ju de, och så dör Dahlgren. De alkoholförgiftar honom. Och Roland Ståhl, som blev så trakasserad för att han intresserade sig för det här, han dör i galopperande cancer. Och Martinge blir karaktärsmördad. Han får sluta som riksdagsman och hela hans liv blir förstört. Jag har mött honom ett antal gånger. Det är fruktansvärt att se och höra honom berätta. Den första journalist på plats för Oskarshamnstidningen var Håkan Juholt. Här är från olyckan då. Och så blir Juholt partiledare. Och nu kommer något intressant. Han har klarat sig hela tiden, den här Björn Rosengren. Hans bror omkommer i flygolyckan också, Hans Rosengren, som hade en lägenhet 100 meter från mordplatsen, som användes till någonting. Så när Rosengren förstod att det skulle ske en flygolycka, jag kan inte säga att han visste det, men man placerar i alla fall hans bror också där. Och han har flugit många gånger med ägaren till det här flygbolaget, som berättar för mig i flera timmar om, till exempel berättar när jag har flugit Rosengren upp till Norrbotten många gånger, för han var ju landshövding där uppe. Aldrig har han berättat att hans bror omkom i flygolyckan. Och i Rosengrens tjocka bok finns inte ett ord om det heller. Men här går han i bräschen för att Juholt ska bort. Han är naturligtvis rädd om Juholt blir statsminister, då kan han börja titta i de hemliga arkiven och läsa vad haverikommissionen har skrivit. För haverikommissionen var klara klockan 5 på eftermiddagen. Innan ägaren till flygbolaget kommer till platsen så var haverikommissionen redan klar, har ni hört? Va? Jag återkommer till den här Rosengren efter pausen. Men här, Håkan Juholt, ja, det var ju klippt för honom. Han har inte mycket gott att säga om Sverige. Han sitter ju visserligen som ambassadör på Island och har det mysigt. Men han fick ju silkesnöret och min gamla polare från Sollefteå tog över. Men det här ska ni också veta, att Palmemordet räddade Thage G. Peterson. I Svenska Dagbladet så låg det redan klart, stort uppslag, bildbevis på att Thage G. Peterson har varit på horhus. Så att det plockades bort då i och med att Palmemordet kom. Alltså Sveriges näst högste då efter kungen har varit på horhus. Palme och ja, hela. Och så han då, Rosengren, som inte visste vad han var ens. Fast notan gick på 35 eller 55 000 eller vad det var. Han var på sexklubb. Men genom att inte avslöja att Göran Persson också var med, så fick han en ministerpost och sen fick han ju bli landshövding. Det är så här, de håller på med vänskapskorruption. De är visserligen människor också, de har väl rätt att gå på porrklubb. Men inte för våra skattepengar, och de bör ju tänka på sina rykten, eller hur? Kjell-Olof Feldt, han tyckte den här boken som jag visade förut, Inuti labyrinten, den, som bröderna Putiainen skrev, att den var ju fantastisk. Och det här skrevs om i Europas tidningar också, att en svensk minister krävde utred polisspåret. Men sen samma natt, då klättrade upp gubbar på taket över utrikesdepartementet, över till Sagerska palatset. Nu har man satt upp staket där uppe som ni ser, taggtråd, men det var inte på den tiden. Så att de skrämde skiten ur Ingvar Carlsson helt enkelt. För att de ville väl markera nu att utred inte polisspåret. Så att de här rubrikerna tog över nästa dag alltså. Två män gripna på taket och så kommer Ingvar Carlsson, fast i augusti månad då, och säger att han ska avgå. Ja, den beskedlige Ingvar. Det är den första som jag skulle förhöra om jag satt i en sanningskommission. Han vet mycket. Men många av de andra, de värsta busarna, de finns ju inte längre. Här har vi också en hjälte som heter Lars Krantz, som man psykade ihjäl skulle jag vilja säga. Han skrev den här boken, Ett verkligt drama, redan 1987. Men ägaren till förlaget, Conny Jakobsson, som var med och startade
bokmässan i Göteborg. Han tyckte att det var mycket negativt för Socialdemokraterna, och han var tydligen själv sosse. Så att han skickade kopia på manuset till Anna-Greta Leijon. Men hon förser G.V. Persson med en kopia och Mårten Palme. Varför då? Och så börjar de trakassera Lars Krantz. Och det skedde under många år. Så 10 år senare, 1997, så skriver han Dö i rättan tid. Där han avslöjar massor. Och då kan jag berätta för att den boken finns omöjligt att få tag i. Den finns på universitetsbibliotek. Skulle ni ställa er i kö för att läsa den så får ni nog vänta ett år minst. Men det här är också en hjälte, Lars Krantz, tv-producent som bara råkade vara på en buss på Birger Jarlsgatan och drogs in i det här och såg alla konstigheter. Och så berättar Lars Krantz om den här stugan uppe i Äppelbo. Han berättar i den här boken Dö i rättan tid om den här stugan. Och att Mårten Palme, när han hade skrivit sin första bok, hotade Krantz. Så han fick plocka bort det ur den första boken. Den här stugan köptes in av Mårten Palmes flickväns pappa. Som hette Klering i efternamn. Det var en sågbladstillverkare som ägde den. Och han var inte intresserad av att sälja, men han fick ju så bra pris. Den här ligger ganska ödsligt och ensligt i skogarna uppe i Dalarna. Det här kortet tog jag på stugan i februari förra året. Jag pratade med grannar. Och det är fortfarande folk kvar i området som har sett Mårten Palme, Joakim Palme och Lisbeth Palme här. Mårten har till och med kommit över och lånat lien och så vidare. Men Mårten förnekar att de hade den här stugan. Och det märkliga är ju då att några veckor före mordet så var de här tre där under ett dygn. Och man hörde skottlossning. Och sen var det inte mer med det, men exakt 4 veckor efter mordet, den 28 mars, då var det långfredag. Då kom de med sina respektive, naturligtvis inte Lisbeth, men Mårten hade sin och Joakim hade sin hustru och Mattias var där också. Så då, och då firade man. Då var det glam där ute. Det kunde man inte fira i Stockholm, för där gällde det att se ledsen ut och sur ut och så. Det här kunde man fira i ödemarken. Och Säpo fanns med också och vaktade dem. Och jag har ställt mig frågan många gånger. Vad är det här för människor som har suttit och ljugit för oss? De här åklagarna. Har de inget ämbetsmannaansvar liksom? Och den här Ölvebro är ju bara så beklaglig överhuvudtaget. Ni har väl sett de här programmen Norra magasinet och Striptease som framförallt Lars Borgnäs och Thomas Bresky skötte. Om inte så kan ni titta på YouTube och leta rätt på dem. Alltså de sitter och liksom blir förnedrade. De här människorna blir förnedrade utav duktiga journalister. Och Gustafsson som jag återkommer till här. Varför står han i programmet Efterlyst i TV3 varenda onsdag? Ja, när jag träffade honom och han förhörde mig om vad jag hade fått veta och kunde om den här enarmade och så vidare, så sa han, jo men det är fina jobbet förstår du, jag har ledigt halva onsdagen och hela torsdagen. Ja men för 17 sa jag, du håller ju på att utreda Palmemordet, du kan väl inte stå i tv då? Jo då, han basade över aspiranterna där och det hade han gjort flera år va. Och då var det bara han som jobbade i Palmegruppen. Och i samband med 30-årsdagen, vi ska snart ta paus här. Jag ber om ursäkt att jag har dragit. Jag får inspiration för att ni verkar vara bra människor. Ja. Dag Andersson, här sitter han. Ja, nu har han sett till då att det var inbrott hos mig och man tog allting som jag hade skrivit om Palmemordet. Så jag fick egentligen börja om va. Och här sitter de och säger då i samband med presskonferensen. Ni kommer ihåg att det var i varenda tidning var det bilagor om Palme och man fick rösta på om man trodde det var Christer Pettersson eller inte och så vidare. Och Kerstin Skarp också här då.
Vet ni vad hennes syster heter? Ann-Marie Skarp. Vet ni vem hon är gift med? Jan Guillou. Vet ni vem han är kompis med? G.V. Persson. Det här är ju vänskapskorruption så det skriker om det. Och hon har suttit och bromsat. Och nu fick jag höra att hon hade blivit inkallad till Christer Petersson. Och jag har en kontakt nämligen som har berättat det här. Och då hade Petersson ställt några frågor och så säger Kerstin Skarp: nej, det tänker jag inte svara på. Jag har slutat att dansa. Dansa efter maktens pipa skulle jag vilja lägga till. Och här säger de då att oförtrutet så söker vi en mördare. Vi jobbar dygnet runt. Vi är minst 10 man som håller på här. Och så bara några månader senare så går nästan allihop i pension. Så den enda som blir kvar, det är han på halvtid och Karin Johansson. Och så avgick då Kerstin Skarp och så kom det då Christer Petersson och han har tydligen satt in några tipsmottagare liksom. Här tar vi en liten paus. Det är det här kvarteret det handlar om. Då ska ni veta att Skandiahuset som jag har inringat nedre delen på här, men det är bara för att jag har gjort en modell av den som ni snart ska få se. Precis det avsnittet där. Men Skandiahuset hette ju från början Thulehuset. Och det var alltså Olof Palmes farfar som startade försäkringsbolaget Thule som var det mest omtalade och skickligaste försäkringsbolaget i hela Norden. Och sen kom även då Olof Palmes pappa att ta över. Men ni vet kanske inte, när Olof var 5 år, 1932, så först dör farfar och sen samma år, några månader senare, så dör pappan. Så Olof Palme förlorar alltså både farfar och sin far där. Och sen började ju då på 30-talet, ja, det här med Hitlertiden och nazismen och alltihopa. Och, men man stack över till det här, den här herrgården, eller vad ska kalla slottet, som man ägde. För man var ju från baltisk adel och von Kniren hette ju släkten. Jag ska inte gå in på det nu, men jag vill bara säga att det är ju egentligen tragiskt för Olof Palme att både pappan och farfar gick bort där när han var 5 år gammal. Och mycket handlar ju nu om det här kvarteret och vad som finns under. Här är alltså tunnelsystem under Skandiahuset. Och Stay Behind-rörelsen som startades egentligen av Tage Erlander och en man som heter Liljekrona som var chef för det. Det hade sitt högkvarter här i Skandiahuset. Vid den här tiden så var det Sven Aspling som var högsta chef för Stay Behind. Och det är också att notera att de tre sista samtalen som Olof Palme har innan han lämnar lägenheten i Gamla stan, det är med Mårten Palme och sen är det då med Sven Aspling. Och sen ringer Emma Rothschild till Olof Palme från Amerika strax innan han ska gå på bio. Och det kan jag återkomma till, men det är de tre samtalen och de är säkert viktiga var och en på sitt sätt. Så nu får ni se här, jag gjorde en modell bekostade för att lättare kunna åskådliggöra, köpte in lite leksaksbilar och här är vi vid Dekorima-hörnan, klockan är 23.15. Det är ganska tyst och lugnt. Ja, det är lite folk i rörelse men inte särskilt många. Det är precis nu som bion slutar också och folk börjar välla ut borta vid grannbiografen. Men vi stannar vid Dekorima-hörnan. Här kommer nämligen en man som var en av Hans Holmérs baseballkillar, Antti Avsan, att stå med armarna i kors så här. Och så blir han igenkälld av de här två gula flickorna som kommer där, som har varit på bio på Kungsgatan och de ska bara ner och titta in i en möbelaffär. Och så känner de igen den här Antti Avsan från ett gym i Upplands Väsby. Och så går de fram för att
fråga honom, vad är klockan? Och då sprakar det till i en walkie-talkie som han har. Och han står då så här med armarna. Och de ser också en pistolkolv sticka upp. Och så säger en röst på finska, gör dig beredd, de kommer nu. Och då svarar han, jag är igenkänd, vad ska jag göra? Jag struntar i det, fortsätt enligt planen. Så det här är på finska, men de kan finska, de här tjejerna. Och de hör det och de blir oroliga och tänker, vad är det här för någonting? Och de ska bestämma sig för att gå över gatan och försvinna upp mot Kungsgatan. Men de ser i ögonvrån ett par som kommer där, det är de gröna. Ett par som aldrig har gett sig till känna, som borde ha anmält sig som vittnen om inte annat, för de passerar ju här strax innan mordet och de borde ju möta Olof och Lisbeth en bit längre bort. Så att när klockan är 23:19 ungefär, då kommer det här paret från höger då, det vill säga söderifrån. Och så kommer Olof och Lisbeth här, norrifrån då. Och då vill jag backa tillbaka här och visa er. Jag har tyvärr ingen sån här pekare nu, men butiken Sari ligger i det här första huset här. Första skyltfönstret där. Där stannar ju Olof och Lisbeth till. Varför stannar de till där? Jo, därför att när Antti Avsan ser det här paret passera, det är då han får det här meddelandet. Gör dig beredd, de kommer nu. Det handlar alltså om det här paret. Därför nu ska man ta tid, va? Det vill säga, när de passerar här, de gröna här då, passerar, så ska Antti Avsan säga nu. Och då står det också en man, en civilklädd polis, inne i butiken Sari, som gör tecken till Olof och Lisbeth nu. Och då är det 65 meter från varje håll fram till den här reklampelaren som är utanför huvudentrén till Skandiahuset. Så här kommer ett byte att ske. Och det går så snyggt till så att till och med Hans Holmers poliser på andra sidan gatan, de märker ingenting. Olof och Lisbeth kommer sen att föras in i Skandiahuset utav en väninna till Hans Holmér som heter Annette Kohut, som jobbar som tillfällig nattvakt. Hon jobbade också inom säkerhetstjänsten. Och hon har ju uppgift att släppa in Olof och Lisbeth här. Så att när hon kommer innanför dörrarna där, så kommer man in i en foyer och där kommer hissen plötsligt ner. Och en man som man kallar för Skandiamannen kliver ut. Han har jobbat över. Han ska åka till fjällen nästa dag. Så han har jobbat över och ska skynda sig nu till tunnelbanan för att hinna sista tunnelbanan hem mot Mörby centrum. Och det här blir ju liksom katastrof för Annette Kohut. Så hon blir ju jätteschockad när hissen kommer ner. Det kommer ut en person där. Tänk om han har känt igen Olof och Lisbeth. Och det här rapporterar hon ju sen till Holmér, som kommer att kalla den här Skandiamannen för elefanten i porslinsbutiken. För han kunde ju ha förstört hela allt. Om han känner igen Olof och Lisbeth, säger nej, de kan omöjligt ha blivit beskjutna där borta. Jag såg dem utanför hissarna. Då hade man undersökt liket mycket, mycket mer, så att säga. Och upptäckte att det faktiskt inte var Olof Palme. Men man bestämmer sig för att nonchalera den här Skandiamannen helt enkelt. Jag återkommer till det, men det är intressant att veta i alla fall att han kommer ner med hissen. Och det andra paret går vidare då bortåt där. Och nu gällde det alltså att hitta någon lookalike som liknade Palme, va? Det är inte den här mannen som, utan det är Jan-Olof Strandberg till 98% säkert. Jan-Olof Strandberg spelade tennis med Olof Palme. De var goda vänner, de var jämngamla, jämnlånga. Och han är en skicklig skådespelare, jag beundrar honom på många sätt.
De är väldigt lika. Det finns bilder där de är ännu mer likande där. Va? Så det är antagligen Jan-Olof som har blivit övertalad av Olof och Harry Schein att ta på sig den här rollen. Så han är utrustad med blodampuller i munnen och i näsan har de ju säkert att han bara fräser ut så där så kommer det ut lite blodstänk. Och sen har han en pruttkudde med blod innanför ifall någon skulle trycka på och så där. Va? Så att där kommer då Jan-Olof Strandberg och en skådespelarkvinna som är rätt så lik. Det är en poliskvinna som är rätt så lik Lisbeth, med samma frisyr ungefär. Och så går de bortåt och då står gärningsmannen där, va? Och här, precis klockan 23, 21 och 20, då sker den här beskjutningen. Då har Lisbeth kopian släppt taget. Hon är något steg framför. Det finns många vittnen, det kommer ni se i boken. Bland annat Inge Morelius som sitter på andra sidan Sveavägen här. Han ser exakt när hon släpper taget. Så hon är inte armkrok med Olof när beskjutningen sker. Hon har inte dragits ner och hon har inte blivit beskjuten på något sätt. Hon har en påse blod i handväskan som hon sen kommer att hälla över Olof där. Jag kallar honom Olof. Och han går inte ner liksom, han faller inte handlöst utan han går liksom ner på knä så här och lägger sig ner. Och det där är naturligtvis intränat sedan tidigare. Så att först på platsen sen är Skandiamannen där, Stig Engström. Och han ser ju det här, han kommer bara 20 sekunder efter beskjutningen, va? Och han har ju bråttom till tunnelbanan så han försöker tala om för sig själv, ska jag springa till tunnelbanan nu för att hinna hem eller ska jag hjälpa till här? Han får ett dilemma men han bestämmer sig för att hjälpa till. Och han är framme och lägger den här mannen på framstupa sidoläge och Lisbeth-kopian hoppar omkring där. Hur kan man göra det om man har blivit beskjuten med en magnumrevolver? Så jag är Lisbeth Palme och där ligger min man, kommer hon att säga här nu under flera minuter. En annan person som dyker upp, som har suttit i en bil, det är Anna Hage. Pluggar till undersköterska i Södertälje. Hon har varit någonstans och sitter i en bil alltså och ser en man som faller. Och hennes hjärta talar om för henne att jag ska springa ut och hjälpa till här. Väldigt vackert gjort. Då kan man ju undra varför inte hon blivit en hjältinna. Varför har hon haft ett helsike i 30 år. Och nu finns det då en bok som pekar ut Skandiamannen som Olof Palmes mördare. Och 18 år efter att han är död. Och mannen som skrev den här, Thomas Pettersson, han fick ju sitta i tv-soffan och berätta om det här. Den är väldigt välskriven. Men Skandiamannen har ingenting med det här att göra. Han talar ju till och med om för polisen att jag finns men jag ska åka nu till fjällen. Och jag är beredd att vittna när jag kommer hem och sådär. Och de visar inget intresse för honom. För han ska glömma det han har sett när han kommer ut ur hissen. Anna Hage skrev en bok här, 30 år av tystnad. Hon har varit intervjuad några gånger. Men kan ni tänka er, Lisbeth Palme har aldrig träffat henne och tackat henne för insatsen. Och som sagt, hon borde väl ha blivit en hjältinna om det hade varit Olof Palme. Hon har inte sett Olof Palme. Det finns inte en bild på Olof Palme som död. Och det borde vi kräva. Visa den bilden då. Och varför har det varit så mycket konstigheter kring obduktionsprotokollet? Och varför kommer det en militär från MUST, det vill säga från SSI, och talar om för henne att det du har sett och hört på mordplatsen, det får du inte berätta för någon. Och det här mötet har aldrig ägt rum, sa han sen på slutet. Stefan Glans, som också var framme, jag har bilder på honom nu, jag ska söka upp honom imorgon i Sollentuna. Han gör mun-mot-mun-metoden. Förhören med Stefan Glans är 5 sidor. Och förhören med henne är på 32 sidor. Stefan Glans fick aldrig vara med i tingsrätten eller hovrätten. Och jag vill fråga Stefan Glans, vad var det du fick i munnen?
fick du en blodampull? Var det för något? Var det grisblod? Eller? Och varför har de inte varit mer intresserade av dig? Så här gör man i efterhand. Man friserar det hela. Det här är en så kallad IM-lista. Och där har jag förstorat upp då att alla de här polisbilarna med numren där dirigeras till Sveavägen. Klockan 23:23. Då skulle det sett ut så här. Jag fick köpa en jädra massa polisbilar. Då skulle det sett ut så där efter ett par minuter. Och det gjorde det inte. Det såg ut så här. Och de här byggbarackerna har ju någon form av funktion också naturligtvis. Klockan är 23:25. Var befinner sig Holmer? Jo, han sitter nu på Hagagatan. Han har lämnat Dahlgrens bil och gått ut och pratat med några poliser som har en skåpbil med avancerad utrustning. För dit når inga walkie-talkies. Och plötsligt kommer Holmer då lugnt och sansat tillbaka till Dahlgren och säger: du, vi måste köra ner på Sveavägen, de har visst skjutit Olof Palme. Han fattar ingenting, vad pratar de om? Ja, och så kör de då den här vägen från Hagagatan med krysset där, Ynglingagatan. Och ni vet, lite högre upp där ligger ju Wenner-Gren Center och Norrtull då. Men Sveaplan kommer ju sen, och så hela Sveavägen då. Då kör de ner, passerar Adolf Fredriks kyrka, kommer fram där krysset är. Där är själva mordplatsen. Och rullar förbi där 7 minuter efter mordet. Och då ska Holmer kolla att allting har fungerat bra. Då meddelar han sin man som aldrig tidigare har jobbat på ledningscentralen, Ulf Helin. Du kan vänta en liten stund, men sen går du ut med ett begränsat områdeslarm. Och det begränsade områdeslarmet, det är ungefär 15 kvarter så här. För nu fick det inte komma ut ett larm som täckte hela Stockholm, för då kunde man ju kanske upptäcka bilen där Palme sitter, som ni snart ska få se. Så här såg det ut 23:28. Det var alltså ingen polis där. Det var ingen ambulans där. Och han ser då liksom att ändå skytten har kommit iväg, och det var ju det som också var viktigt. Han har nu 7-8 minuters försprång här, va? Men den som först hör larmet, som kommer 23:29:50, då är han på Kungsgatan, är Gösta Söderström, som var högsta kriminalkommissarie i innerstaden just den här kvällen. De hade oturen att han bara hade 10 sekunders körning ner till mordplatsen. Så här ser han ut, och han dog också en märklig död från att han var fullt frisk. Så det måste undersökas. Och det är hans bil där. Den där kortet, den svartvita, det är ju taget då kanske en halvtimme efter mordet. Så här har man ju hunnit spärra av och allting, va. Men han rusar ju ur bilen här då, 23:30. Och ser en kvinna, ni kommer att läsa om det här, som hoppar omkring och är hysterisk och talar om liksom: jag är Lisbeth Palme. Vad har man för behov av att berätta vem man är? Den enda förklaringen är ju att man har varit på bio, det riktiga paret Palme. Många människor har sett dem i området. Och nu gällde det att tala om för de som var här att här är Olof och Lisbeth Palme. Även om inte ni känner igen oss, så är vi här. Så vi får tala om för er då. Och Olof kan ju inte prata, det skulle ju sett väldigt konstigt ut. Så hon måste liksom ta det här, va. Anna Hage visste ingenting. Det var först när de sköt in så att säga båren i ambulansen som någon sa: vet att det där var Olof Palme. Så att här är klockan 23:30. Och här hade alltså de som har planlagt det här oturen att det kommer en ärlig, äkta polis som noterar att man har ljugit om tiden. För han var en sån där noggrann man. Han antecknade direkt när larmet kommer och så vidare. Och han visste ju inte vem som låg där. Han fick ju inte se någon legitimation eller någonting. Men hörsägen då från Lisbeths sida där då, att ja, det kan ju vara statsministern som ligger där. 30 sekunder senare kommer den här polispiketen.
som skulle varit där först. Och där sitter det 6 poliser, varav några Holmér trogna. Så här kommer då piketen, så hoppar ur, det är de blåklädda, jag har målat dem. Jag fick köpa 5 Fia-spel för att få ihop det här. Så, och de där blåa, de ska springa bort då mot trappan. Men du vet, nu ser ni att klockan är 23.30 och mordet sker 23, 21 och 20. Det har ju gått 9 minuter. Och mördaren, han springer inte upp för trappen, han springer Luntmakargatan bort och han är ungefär, han ser ut som Ted Gärdestad. Då den som springer upp för trappen nu, det är den enarmade mannen som jag pratar om. Han tränades nämligen i det här och han såg nästan ut som Christer Pettersson i ansiktet. Han hade ingen vänsterarm, han hade trasigt vänsterlår. Efter en bilolycka, så han stal en bil när han var 14 år. Så han liksom springer så här. Men han kunde springa flera mil om dagen. Han var alltså väldigt atletisk. Han hade svart bälte i karate dessutom. Trots att han bara hade en arm. Så det är han som kommer att springa upp för trappen. Och det kan jag bevisa om en stund. Påminn mig om jag glömmer det. Men de här, det är väldigt viktigt att se här nu alltså att ingen ambulans har kommit. Det har gått 9 minuter och ingen ambulans har kommit. Här vinkas det in en ambulans. Klockan är 23.32. Och den här tillhör Sollentuna. Den har lämnat någon på Sankt Görans sjukhus och ska köra tillbaka mot Häggvik. Men ja, det är en lång historia här nu, men jag har alltså fått kontakt med en klasskompis till sonen till Peter Andersson som är en av de killarna i den här bilen. Och då hade Peter Andersson sagt att ja, vi körde runt lite på stan och så skulle vi ta en pizza och då fick vi plötsligt larm. Jag menar, en ambulans har inte tid med att åka runt så där och så ska de ta en pizza utan... Och den här vittnet nu som står mitt i gatan, Ljungstedt, han vinkar in den här ambulansen. Han ser en ambulans komma. Och alla de här privatspanarna, de kallar den för Säpo-ambulansen. För den är ju liksom tillsagd, nu ska ni komma va. Att det ska funka. Så mördaren ska ha hunnit iväg, ni ser poliserna springer bortåt där. De lommade iväg som en skolklass, sa Stig Engström när han har berättat det här. De lommade iväg som en skolklass. Och det är pelaren där, den gråa där, det är där sen som man hittar kulan. Va? Men vi fortsätter, för samtidigt då, 23.32, då kommer en ambulans som heter 912 som tillhör Sabbatsberg. Den kommer till Sabbatsbergs akutmottagning. Och de röda är alltså ambulansförare va? Och då, så sjuksköterskorna kommer ut. Den här backar upp och här bär man in, jag har till och med gjort en bår åt Olof Palme där. De bär in honom och den som ser det här och kan säga tiden, han kommer här i polisbilen. Han heter Åke Rimborn och ser ut så där. Så han och Torstensson hoppar ur. Och de har noterat tiden exakt va. Och därför, tack vare Söderström som råkar komma först till mordplatsen och tack vare Rimborn som kommer hit så vet vi att det är 2 ambulanser på varsitt ställe samtidigt. Rimborn, han förhör Lisbeth Kopian som går där. Och hon var inte beredd att bli förhörd, för hon skulle egentligen bara ersätta Lisbeth Palme här som ni snart kommer att få se i 10 minuter. Så hon drog till med att det var 2 gärningsmän och Rimborn, han är noggrann, han ska åka tillbaka till sambandscentralen och för de ska gå ut med rikslarm och så vidare. Va? Och då Torstensson är den enda polisen där, han får vakta då lite grann. Och här vet vi nu tack vare många vittnen att bilen här lämnar 23.35. Medan Hans Holmér i sin bok som heter Olof Palme är skjuten skriver att ambulansen lämnar 23.28. Där har vi de här 7 minuterna igen som de har lurat oss på. Och den här ambulansen den kör Sveavägen bort till Odengatan
och försvinner upp mot Odenplan. Och sen vet de inte var den tog vägen. Den kom i alla fall inte med någon Olof Palme till Sabbatsbergs sjukhus. Här börjar det komma fler poliser och så kommer en polisfotograf från Aftonbladet. Han har också plåtat på mordplatsen. Han heter Ulf Karlsson och vi vet inte vad som har hänt honom heller. Hur han avled, men han tar en bild som är mycket känd, det är den här va. Men ni ser här att det kommer en polisbild där med Lisbeth Palme och det är en kommissarie som heter Kristiansson. Och den här bilden togs av Ulf Karlsson, den har inte varit inne i en enda Stockholmstidning eller landsomfattande tidning, men den kom in i Göteborgsposten av misstag sägs det. Så att jag vill hävda, här Lisbeth hade den där frisyren på den tiden. Man försöker, de här som ska desinformera oss och mörklägga, de försöker få oss att tro att det där var absolut inte Lisbeth Palme. Men det måste det ha varit. Och dessutom, hon har ju en helt annan kappa på sig här. Med, det kanske syns dåligt, men den har både capuchon och sleif. För så här ser kappan ut, den som man skickade till undersökning. Va? Alltså en magnumkula skulle gått in, snuddat hennes rygg och bara gjort ett litet rött märke. Och så gått ut. Men de flesta ryggar, de är ju liksom böjda så här. Va? Och har två skulderblad liksom. Så hade det varit en magnumkula som skulle ha gått in där, då hade hon fått blivit svårt skadad. Och både Olof och hon skulle ju ha legat helt utslagna, avsvimmade på marken där och inte hoppa omkring så här. Dessutom är det så att när Lisbeth Palme väl kommer in här, då blir hon undersökt av en släkting, Olof Palmes systers man som heter Åke Nilsén. Som egentligen är en pensionerad professor i dermatologi, tillhörde Karolinska, han är 72 år gammal. Vad gör han där en fredagkväll? Det är han som baddar Lisbeth Palmes rygg med en bomullstuss. Och Lisbeth Palme är väldigt aktiv när hon kommer in här, därför att hon förhindrar kriminaltekniker att göra likbesiktning. Och så kommer Rimborn tillbaka och förhör henne. Därför att kopian som kliver in i bilen här, ni ser en hand där till höger va? Så här har i alla fall jag räknat ut att kopian antagligen sagt jag måste springa ut. Och så skyndar hon sig till bilen och Lisbeth skyndar sig in. Och de är likadant klädda så att det här går väl snabbt byte. Och då fick i alla fall Lisbeth veta att kopian hade blivit förhörd. Och kanske hann hon säga, ja jag sa att det var två gärningsmän, jag visste inte vad jag skulle säga, jag var inte beredd på det där. Och då säger Lisbeth, vi måste kalla tillbaka honom, vad heter han? Nej men han var väldigt lång. Så de kallar tillbaka den långe kriminalkommissarien Rimborn. Och han förhör då Lisbeth Palme. Men hör och häpna. De här förhören som är så viktiga, de var inte med i tingsrätten och hovrätten. Och Rimborn har sagt till mig, ja det ligger en hund begraven här, men jag vet inte varför. Ja, men det är för att du har förhört två olika Lisbeth. Kan du börja tänka efter lite grann? Var de så lika och så vidare? Vi har haft samtal med varandra, men han tror inte riktigt på att Palme aldrig blev mördad. Så de är så hjärntvättade, jag får säga. Här är obducenten, Milan Valverius. Han har gjort 20 000 obduktioner. Så när kroppen kommer dit nästa dag då, till rättsläkarstationen den 1 mars så undersöker han ju den. Och så har han två bisittare om man säger så. Det är Kari Ormstad till vänster, en norsk obducent. Och så är det Jovan Reis till höger. Då ska ni veta att de här två, de var med och obducerade kroppsdelarna efter Katrin da Costa. Styckmordet, kommer ni ihåg det? Vet ni att Katrin da Costa var en av Palmes horor? Hon sprang ut och in i Rosenbad. Och det har kommit till min kännedom, jag säger det gärna här. Det har kommit till min kännedom. Och jag vet inte, jag kan inte bevisa det, men det har kommit till min kännedom
att Olof Palme trodde att det var hon som hade smittat honom. Sen blir hon mördad, styckad och hamnar hos de här två. De är alltså Palmetrogna. De vet vad det här handlar om. Det hävdar jag. Och Jovan Rice, han beskyller en kollega, en obducent som har en kompis som är allmänläkare, för att ha gjort det där. Och det kanske ni kommer ihåg, det var en stor rättsskandal. De blev aldrig dömda. Men man förstörde deras liv. Så det här är, man säger, avfällningar från Palmemordet. Ni kommer att märka flera, alltså Oskarshamnsolyckan, Katrin da Costa. Ja, det finns många sådana här avfällningar. Men Milan Valverius, han sa ju, det här är inte Olof Palme. Han fick aldrig vara med på någon rekonstruktion på mordplatsen. Han fick aldrig se Olof och Lisbets kläder. Och han slog larm, för det var Lisbet Palme som dikterade dödsbeviset. Och nu har det kommit till min kännedom att det liket som ligger där, som inte är Olof Palme. Lisbet Palme bestämde redan 1 mars att kroppen ska kremeras. 3 professorer som alla är döda har skrivit på intyg om det här. Kroppen kremerades. Den är strödd för vinden i en minneslund på Grimsta begravningsplats i Hässelby. Vi vet till och med numret var man strödde den här askan. Och det gällde ju att få bort de här bevisen, va? Men hennes motiv till detta var att hon befarade att graven skulle skändas. Och därför skulle kroppen omedelbart kremeras. Och då kan man ju fråga sig, vad var det då som låg i kistan när begravningen sker? Och varför var det Socialdemokraterna som betalade begravningen? Det borde väl ha varit en statsbegravning, kan man ju tycka. Och tittar ni på YouTube på begravningen, begravningsceremonin i stadshuset, så kommer ni se när de lyfter kistan att det ser ut ungefär som jag lyfter det här, va? Ni kommer se sista mannen när han lyfter. Så vad var det som låg i kistan? Det här är otäckt, för Milan Valverius och hans hustru giftmördas sen efter några år. Och han var väldigt utsatt av de här två i pressen. För att han skulle ha läckt uppgifter och så vidare och så vidare. Det var tragiskt, för att han var så känd och duktig. Han var till och med kallades till Washington där Kennedy hade mördats. Så var han en av obducenterna som fick vara med där. Så Olof Palme och Lisbet går på bio. De här biobiljetterna som de får tag i, de var undanlagda till Sandrev-chefen och hans hustru. Så det var utstuderat exakt var de skulle sitta någonstans. De kommer att hamna mitt framför Björn Rosengren med hustrun Agneta. Och när man kommer ut från biografen så har ju Robert Gustafsson, han har ju framträtt nu nyligen också i tidningarna, berättar om att han har ju sett Palme där inne, var imponerad att Palme kunde gå på bio utan livvakter. Men när han kommer ut i foajén så upptäcker han ändå när han kommer ut här att det står en bil med tonade rutor. Det fick man inte ha på den tiden. Och då trodde han att ja, det är Säpo. Och sen när han går till tunnelbanan så upptäcker han folk med walkie-talkies. Och det här rapporterar ju Gustafsson, men han blev ju också illa behandlad av poliserna. Jag fick ett mejl av honom för 3 dagar sedan där han tackade för boken. Den fick han förra sommaren. Nu har han läst den tydligen och tackar för den och tycker det är jätteintressant och det kan mycket väl vara sant det du skriver, Claes, och så, va? Så att jag satt faktiskt på, han äger en restaurang i Kalmar, vid Kalmar slott, och det är han och hans impresario Vicky von der Lanken äger den. Så förra sommaren så såg jag till att de överlämnade en bok till honom då. Men han är alltså ett vittne faktiskt till den här bilen som är så viktig här i sammanhanget. Den kommer att användas, förstår ni. Och den står här nu för att visa Olof och Lisbet att vi är beredda. Och när Olof och Lisbet kommer ut så går de ut från biografen. Och det är en möbelaffär och sen är det en bokhandel. Och de ställer sig framför bokhandeln, Mårten och Lisbet och Mårtens flickvän och Olof då och pratar. Och så kommer Björn Rosengren och hans fru Agneta.
Så de är alltså 6 personer där. Och det här har Rosengren också berättat. Men 4 kvinnor, varav 2 från Västerås, 2 från Stockholm, de ser en man som plötsligt trycker upp Olof Palme mot bokfönstret. Och de går fram, åtminstone ett par av kvinnorna, och säger: vad gör du? Ser du inte att det är vår statsminister? Och då kommer Lisbeth Palme och gör så här med handen, att ni behöver inte bry er. Och då trodde de här kvinnorna att det var någon familjegräl eller något så. Och jag kan inte tänka mig någon annan än Björn Rosengren som gör det här. För annars så borde väl Lisbeth Palme eller Mårten ha ropat på hjälp eller ingripit. Så nu har hon suttit på bion där, varit inne i filmen, och så vet han ju sedan länge att nu ska jag bara gå några 100 meter och sen ska jag åka bil till Dala Airport utanför Borlänge och sen ska jag flygas ut ur landet. Så han får kalla fötter helt enkelt. Det är mycket som rör sig i huvudet på honom, så Rosengren har säkert uppgiften att hålla koll på honom så han inte gör något dumt eller ångrar sig. Så han trycker upp honom och säger: nej, nu jävlar gör du som vi har sagt, annars förstör du för oss allihopa. Förlåt att jag svor här nu, det var lite dumt. Men det är så här det går till. Så den här Björn Rosengren, han har hittills klarat sig väldigt bra. Jag såg på YouTube en litet inslag där Lotta Gröning intervjuar Björn Rosengren på någon liten scen i Almedalen förra sommaren. Och då ska ni veta, Lotta Grönings pappa dog i den flygolyckan i Oskarshamn. Och Björn Rosengrens bror dog i olyckan i Oskarshamn. Och där håller de på gullegullar då, liksom de här tillhör ju liksom etablissemanget, va. Och Björn Rosengren ska vi förhöra väldigt snabbt alltså. Men eftersom han visste ju inte att han var på porrklubb, då vet han väl inte att han har varit här heller. Så att det, vi får väl se. Palme befann sig i alla fall aldrig på mordplatsen, det kan jag garantera. Ni ser en bit av blodpölen strax ovanför den där sträckade, som är alltså polisens avspärrningstejp. Den pölen är inte mer än, om ni skulle hälla ut som jag sa tidigare, 3-4 deciliter mjölk på golvet. Och hur kommer det sig att de här kulorna inte ens är intryckta? De består inte av några fragment av Olof Palme eller Lisbeth. Ni ser plattan här. Och 7 meter därifrån vid den här pelaren hittar en kvinna en av kulorna 36 timmar efter mordet. Och det är den kulan den här polismannen håller upp där. Är det inte fantastiskt, va? Trots att de har silat snön och de har haft metalldetektorer och så vidare och så vidare. Men eftersom det inte sköts några riktiga kulor så är det klart att de inte hittar några kulor. För det var bara en fransk startpistol det där. Så när ni sen ställer frågor kan vi ha lite överkurs, för då har jag bilder på var den hamnade, den där franska startpistolen. Så här kan ni se de här 2 reklampelarna. Det är ganska roligt för det står Centerpartiet till salu. Den gäller ju... Ja. Och i den bortre delen där, bortresta, där sker bytet, va? Och ännu längre bort ligger då den här butiken Sari. Så här kommer de identiskt klädda då och byter då. Och sen rullar den här bilen till Luntmakargatan. Ja, här ser ni vad butiken Sari är, och där är den gamla huvudentrén där borta. Och så rullar den då, de röda prickarna där, ner på Adolf Fredriks kyrkogata och runt kvarteret och står och väntar på Olof och Lisbeth. För det är bevisat att Annette Kohut, nattvakten, stänger dörren till Luntmakargatan klockan 23:23. Och då, mordet sker alltså 23:21:20, så då är det lite kaos här borta vid Dekorima hörnan. Och här ser ni då hur det avlösande paret har kommit och hur Olof och Lisbeth kommer och förs in igenom. Det är min, där får man säga, det är min teori, va? Men jag kan inte tänka mig någon annan variant. De kan ju ha bytts ut någon annanstans. Men till 95% säkert.
Sen måste ett rendezvous ske någonstans. Och var det här sker, det vet inte jag, men jag fick nämligen från en kille som pluggade i Uppsala vid den här tiden. Han fått ett meddelande från honom att han såg Olof Palme 23:50 på Dalagatan 9C. Och där gick jag igår. Och det, Dalagatan 9C finns inte längre. Det är Dalagatan 9 och Dalagatan 9B och tillhör liksom när Sabbatsbergs sjukhuskomplex. Och så kommer Olivekronas gata där och så börjar den 9H och går bort mot Eastmanska institutet. Så vad tog C, D, E, F och G vägen? Och jag gick där och jag plåtade och sådär. Och så gick jag fram till en taxibil och satt en äldre taxichaufför. Kanske i min ålder som kör extra. Jag tänkte han måste ju ha varit med på den där tiden. Så jag frågade, kan du minnas om det var något annat hus här? För 9C finns inte. Men hur som helst så skriver den här mannen att han ser Olof Palme 23:50 på Dalagatan 9C. Till och med lägenhetsnummer 125. Och någonstans sker ett rendezvous i alla fall, va? Och det kan ju mycket väl ha varit där, därför att den där ambulansen sen från Sollentuna, den kommer sen att stå inne på Sabbatsberg. Och någonstans har ju då paret som spelade Olof och Lisbeth på mordplatsen, de har ju gått av någonstans. Och de behöver sminka av sig och fixa till sig, va? Och Olof Palme kanske behöver gå på toa innan den här långa bilfärden. Men hur som helst så kommer bilen med tonade rutor. Lisbeth hoppar i polisbilen. Och där står Mårten och flickvännen och väntar. Och de får veta att Palme har glömt sin dagbok. Så de får order att åka till Gamla stan, det ska ni se snart. Och så kommer Lidbom kilande där. Det var han som har kommit med det här flygplanet och landat på Dala Airport på dagen då, morddagen vid 12-tiden. Och sen har han kommit in till Stockholm och körts runt en bit med Holmer och hans chaufför. Så här är ett rendezvous någonstans i alla fall, det är helt klart. Men var det sker, det vet jag inte exakt, va? Någonstans i närheten av Odenplan i alla fall. Så kommer Lisbeth då, 10 minuter efter ambulansen, och skyndar sig. Det fick ni se foto på. Och Mårten och flickvännen beger sig till paret Palmes hus i Gamla stan. De har nämligen fått det här i gåva utav Alva och Gunnar Myrdal, hela fastigheten där på Västerlånggatan. Och det var under förutsättning att deras barnbarn, Janken, skulle få bo kvar på första våningen. Och han har nycklar, han brukar hjälpa paret Palme som bodde på andra och tredje våningen och vattna blommor. Och där kommer Mårten och vill ha nyckeln mitt i natten. Och Janken visste ju inte vad som hade hänt, han visste inte att Palme hade blivit skjuten. Och Mårten säger, det här får du aldrig berätta för någon. Att vi är här nu. Och Janken har ju fått munkavle. Han är ju hotad. Och Jan Myrdal som är Jankens pappa. Han har sagt från början att det här är ett familjedrama. Det här är... Och Janken har tydligen bott i Ljungby där jag bor numera. Där jag gömde mig. En fantastisk liten mysig stad kan jag säga. Jag har ju alltid åkt förbi Ljungby. Det är där E4 inte har motorväg, va? Men nu håller man på att bygga det. Och underbara människor. När jag går på gatan i Ljungby så lyfter folk på hatten om de har någon. Det har ju stått i tidningen att jag har fått en viral succé. I och med att det är så många som har tittat på YouTube, va? Och ja, nu ska de komma och plåta när jag får 2000 nya böcker och sådär. Så folk frågar mig när det kommer ut en ny Palmebok. Claes, vad säger du om det här? Och jag har hållit 5 föredrag. Det var där jag började hålla föredrag. Och 300 människor har hört mig där. Jag har sålt 350 böcker bara i lilla Ljungby. Va? Så att det är lite kul. Men nu går vi tillbaka här. Och så då Olof Palme då och Carl Lidbom fraktas i den här bilen till via Enköping och Sala till Borlänge. Och
Man hörde väldigt mycket helikoptrar i Enköping och Sala. Min enda tanke kring det är ju att det var antagligen helikoptrar i luften som hade order att följa bilen. Men då ska ni veta, det var ingen som visste att Palme satt där. För Hans Holmers poliser, det var de som såg till att det inte hände Olof Palme någonting den här kvällen. De följde efter honom i Gamla stan. De står utplacerade på Sveavägen. Och så sent som i förrgår i Eskilstuna så mötte jag en journalist som heter Carl Bejbom och en kvinna från Västerås som kom och gick på Sveavägen hon, just vid den här tiden. Hade hon varit 2 minuter senare hade hon sett hela dramat, men hon hade hunnit upp till Kungsgatan. Hon sa det var så lugnt och så lite folk i det här området. Och de här helikopterförarna, de hade väl order att följa bilen, för hade de krockat med en älg eller halkat i diket så hade det ju inte sett så bra ut. Om det hade kommit poliser från Sala och så, va? Sitter du här? Är inte du död på Sveavägen? Fan, det är... Så där står ett flygplan och väntar. Idag vet vi att det ser ut som det är uppe till höger. Det var inga franska flaggor på det. Men att Holmer hade ju varit där också tidigare på kvällen, mellan 6 och 7 på kvällen, och lastat planet så till att Palmes bagage fanns där. Och de franska piloterna visste ju inte vad det här handlar om naturligtvis. Men däremot så försöker vi på olika sätt få kontakt med människor som jobbade på Dala Airport. För man ska ju spola av vingarna, ni vet, och det ska... Kanske plogas, det är ju mitt i vintern det här, va? Så det måste ju finnas vittnen, men allting kring det här planet och kring den här dagen och dagarna, det är hemligstämplat. Det såg Carl Bildt till. När Sven Anér började komma nära sanningen så hemligstämplar man allt kring det här, va? Så här har vi egentligen de 6 som det handlar om, och det är alltså, Mitterrand är ju inblandad på så sätt att han lånar ut det här planet, och han är lite orolig så han ringer sin älskarinna i Stockholm mitt i natten. Hon heter Chris Forsne, och Chris Forsne har alltså en son som är med Mitterrand, och det är allmänt känt i journalistkåren, va? Och hon har skrivit om det i sin bok lite klumpigt då, att Mitterrand ringer där mitt i natten där. Så att vad planet tog vägen, folk frågar mig, lever Palme nu och vad landar planet? Och jag kan tänka mig att det landade i Paris, va? Och när man lägger ihop alla de här, alltså på en militärflygplats då utanför Paris. Om man lägger ihop alla konstigheterna och man lägger det här pusslet. Så det finns 150 konstigheter, och som jag sa till G.V. Persson på bokmässan, om det hade funnits 20 eller 30, men det är 150. Ja, så där liksom bara stöna lite grann. Och ni skulle se när jag gick fram, för jag hade aldrig träffat honom tidigare, så såg jag att det var en kö. Och då skulle man köpa GVs bok, Ville Vingmutter. Och så var det en liten lucka till de som redan hade betalat och stod i kö för att få den signerad. Och där sitter GV då. Och så nästa. Så när det var min tur, då la jag fram min bok. Och han kliar sig i huvudet. Och den här har jag, fast jag har inte hunnit läsa den än. Jag ska inte hålla upp din kö för länge sedan, men det är jag som är Claes. Jag har bjudit in dig till Ljungby, men du hade inte tid att komma. Får jag träffa dig imorgon? Ja, du kan väl ordna det på något sätt. Jag har fått hans privata mejl. Men vart tog han vägen? Det är, alltså, jag kan inte säga det, men jag har blivit uppringd för 2 månader sedan av en man som heter Niklas Krigsman. Som säger så här. Jag har varit i Chamonix samtidigt som Mattias Palme var där. Vi var på ett diskotek tillsammans. Det kommer in 2 civilklädda poliser, franska poliser, och hämtar Mattias och tar honom till en helikopter som står på en parkeringsplats i närheten. Och jag ser helikoptern lyfta. Sen har jag 2 kompisar som heter Anders och Kjell. Jag vill inte berätta vad de heter, sa han. Men de landade i Genève. De är lite äldre än oss. De
kunde hyra bil, de har körkort, de kunde hyra bil och de skulle köra ner från Genève till Chamonix. Och mitt emellan någonstans så ligger en liten ort som heter Chabrey eller Chabry eller något sånt där. Och där finns det, har jag fått bekräftat, en liten flygplats som tar små plan. Jag har bland annat en kompis i Eskilstuna som har landat där när han skulle flyga till Val d'Isère. Och de här killarna kommer åkandes och det är ganska dåligt väder. Och så stannar de till på en parkering och så ser de ett flygplan. En litet jetplan. Och trappan fälls ner och utkliver fem män. Och så tittar de på varandra och säger, va? Det är ju Olof Palme. Och de visste inte att Palme hade blivit skjuten i Stockholm. Det hade ju liksom hänt när de var på resande fot. Det hade inte nått dem. Och de ser Palme där alltså. Dagen efter han har blivit mördad. Och de var så säkra på det. Så trots att folk sa, nej det kan ni inte ha gjort. Det måste vara någon som är lik. Så går de till polisen i Stockholm och säger, vi såg Olof Palme i Schweiz, förlåt, i Frankrike. Det är nära schweiziska gränsen där. Och vi kan verkligen intyga att vi såg Olof Palme, för han har ett speciellt utseende. Till och med Hans Holmér hade kommit in i rummet när polisen skrattar och sitter ändå och skriver ett förhörsprotokoll som de har kopia på än idag. Och så får de se mitt föredrag på YouTube. Och då sa, ja men då har vi haft rätt. Då har vi haft rätt hela tiden. Fast vi har blivit hånade och trakasserade för att vi sa att vi har sett Olof Palme. Och så ringer de upp mig och vill träffa mig den 4 april. Jag kommer upp till Stockholm den 3. Och på kvällen ringer Niklas Krigsman och säger, Claes, vi får inte träffa dig imorgon, vi har fått munkavle. Och då har man antagligen avlyssnat våra telefonsamtal och jag sa, var försiktiga, för den information ni har kan vara helt avgörande. Och om jag får träffa er imorgon kan jag i alla fall ge er lite goda råd. Och jag kommer att ha med mig två personer som också kommer att värna om er säkerhet. Det är ett bokförlag. Vadå bokförlag? Ja, du förstår, Kjell, han känner någon som jobbar på ett bokförlag och han råkade berätta vad vi har berättat för dig och att vi ska träffa dig. Och så har han gått till någon höjdare på bokförlaget och sagt att så här är vår story och nu ska bokförlaget köpa rättigheterna. Så vi får inte prata med dig, vi får inte visa bilder eller någonting. Ja, det där verkar ju konstigt, säger jag. Ni kan ju liksom inte undanhålla sanningen på det här sättet. Så jag tog kontakt med en mycket driven åklagare, pensionerad i Kalmar. Och berättade det här för honom. Och han är god vän med Christer Petersson. De har jobbat ihop. Så jag sa, ring nu Christer Petersson och berätta det här. Och om han inte reagerar på det här, då är han bara en lakej. Och sen när jag kommer in i Odd Fellow-huset och ska hålla föredrag för Rotary i Stockholm, så ringer åklagaren som heter Bertil Rydell tillbaka till mig och säger, Claes, jag vill bara säga, han är lakej. Och så la vi på. Och det här är så otäckt liksom i lilla Sverige, va? Sista samtalet som Olof Palme har, antagligen är det hon som ringer. Hon ringer från Amerika, för jag tror knappast han ringer upp henne. Emma Rothschild. Hon säger antagligen, när planet har landat så kommer en limousin och hämtar dig och tar dig till ett av våra slott. De hade 12 slott i Frankrike, Rothschild-familjen där, va? Så att vad vi har drabbats av, de pratar nu mer om fake news, va? Makten pratar om att vi ska vara försiktiga. Och så har vi bara matats med fake news hela tiden här. För det här är ett fake murder. Alltså man kan säga, okej, det är en teori, va? Men jag är så säker idag att jag kan dö för detta. Alltså det är ett fake murder. Det är inte bara en teori, för att när man tittar och går tillbaka och tittar på alla pusselbitarna och alla konstigheterna, så kan man inte få ihop det på annat sätt än att det faktiskt inte var ett mord. Och det enklaste skulle vara att vi gräver upp graven, va? Och ser, finns han där? Och i så fall, hur länge har han funnits där?
Så att jag är den som lämnar den här språngbrädan, va? Eller svikten. Och om vi är fler som gör det, så åker den där nerför Alltså det är vi som bestämmer. Och vi har lurats att tro att vi har drabbats av en tragedi, va? Ni kan läsa det där själva. För det är makten det handlar om, va? Och så fick man då en ikon, en galjonsfigur. Här spelar de tennis på morgonen, Harry Schein och Palme. Och de kanske pratar lite taktik. Han hade alltså en väldigt speciell dag, det kommer ni att läsa om i boken. Allt han gjorde under den här, sin sista dag i livet. Och sen har man glorifierat de här figurerna på olika sätt. I filmer då. Och inte tagit fram någonting som jag har berättat här som kan vara negativt. Och när pojkarna var med i Skavlan så gjorde de så dåligt intryck. Och Skavlan var mer ledsen och bedrövad över det som har hänt än vad sönerna var. Alltså det var så skämmigt det här, förstår ni, som man har plockat bort det här. Så söker man det här programmet, det är det enda Skavlan-program man fortfarande, man kan inte titta på. Va? Det står icke tillgänglig längre. Och flera personer även inom media har frågat mig, vet du någonting om det här? Nej, det vet jag inte. Men det var den 21 september 2012. Jag har spelat in några av sekvenserna på min lilla telefon. Och det är flera som vill se dem där. Då kan man se, Mårten Palme sitter och flinar så här, va. Alltså det är bedrövligt. Så att... Det är meningen att mordet inte ska lösas därför att tack vare att familjen ställde upp på det här så är de skyddade livet ut. Det är därför det är 70 års sekretess. Då kommer Mattias, den yngsta till vänster, att vara 87. Och jag är så less på att höra det här med Palmekommissionen och Palmes torg och Palmepriset och Palme hit och Palme dit, va. Ni vet att den här Roberto Serviano som skrev Gomorra och berättade om den napolitanska maffian, va? Som heter, man kallar Gomorra. Gomorran. Han fick Palmepriset för att han var så modig. Och han lever med livvakter dygnet runt. Därför att han är hotad hela tiden. Va? Och Lars Vilks som gjorde en rondellhund. Fast han visste vad de hade råkat ut för på Jyllandsposten. Han lever med livvakter för man värnar om yttrandefrihet och det här, va. Han har 13 livvakter som avlöser varandra. Det är tre stycken 8 timmar och så tre och så tre. Det är 9 stycken på ett dygn. Och så är det ytterligare personer som ska täcka upp helger och semesterperioder. De där kostar mellan 10 och 11 miljoner om året för att han gjorde en rondellhund. Men vi som har grävt i Palmemordet... Oss tar de med ett järnrör eller någonting annat. Mixtra med bilen som man ska köra rätt ut i skogen. Vad är det för land? Vad är det för land? Vad är det för land? Skulle jag vilja säga och peka. Så att det som jag tycker man kan kräva det är att vi upphäver förundersökningssekretessen kring Palmemordet. För det var inget mord. Och så ska vi avveckla Palmeutredningen. Och den har redan kostat svenska folket närmare 3 miljarder. Tänk så mycket vi hade fått för de pengarna. Va? Och det kostar för att han ska bli en martyr. Va? Och så ska vi tillsätta en särskild mordkommission. Ni vet nu att det är pensionerade poliser som håller på med kalla fall som de säger. Det här kunde de träda in och så ska vi kolla det här. Under vilka omständigheter de här 50-talet personer har avlidit. Va? Och det finns säkert fler. Och sen ska vi tillsätta en sanningskommission eller medborgarkommission. Och det här föreslog Wilhelm Hagrell redan 1986. Va? Men det kan ju inte vara så att regeringen tillsätter en kommission som ska ta reda på vad polisen har gjort. När man dessutom har sagt vad polisen ska göra. Så det liksom blir dubbelt det här. Va? Inga-Britt Ahlenius har haft mycket kontakt med innan... Boken kom. Jag skickade den till henne och sen har jag inte hört ett ljud.
Men hon tillhör ju också på sitt sätt etablissemanget. Och alla de här, även, ni ska veta, jag har skänkt boken till över 700 personer. Sveriges bästa journalister, programledare i radio, tv, ekoredaktionen, Studio 1, ni vet allt det där. Bokrecensenter, folk inom tv, TV4, SVT och så vidare. Både programledare, ansvarig utgivare, tidningsredaktion, massor med artister eftersom jag har varit i nöjesbranschen. Och många har sagt, speciellt artisterna, väldigt bra gjort Claes. Jag stöttar det här men jag kan inte träda fram, vet du, för jag får tänka på min position. Va? Alla bevakar sin position på något sätt. Men om alla träder fram samtidigt, va? Och det är det som kommer att bli sen, det kommer att bli en svallvåg. Samtidigt, för då kan ingen peka på den eller den, va? Och sen ska vi låta tystade vittnen och sidosatta utredare få komma till tals utan hot om repressalier, va? Så, det var jag haft att säga. Tack.